best time of the year. I wish it was Christmas all year. Everyone's so cheery and nothing's ever dreary. It's the best time of the year. Hi, hi, my name is Oglan. Jag är här som audition för Ebenezer Scrooge. Och ja, nu kör jag i. Carl Bouillon. Nej, inte gott. Men värme, det kostar mycket pengar, så jag skiter det. Jag äter Carl Bouillon. Tack för mig. Facebook paus. Hallå? Hej. Vad gör du då? Vänta på att få mina kläder. Du har ju kläder på dig nu. Jag ska få kläder till pjäsen. Ja, såklart. Hej, vad händer här då? Jag provar kläder. Jaha, ja. Gud, vad tjusigt. Wow. Vill du gå ut och äta en liten bit mat? Ja, jättegärna. Ta ut mig på dejt. Ja, självklart. Det passar äckligt. Får jag gå så här då? Ja, det blir jättefint. Alltså, det här är massa grejer här. Titta, där nere är massa folk. Hej, hej! Var är fönster? De är inte klart än, tror jag. Lotta kommer! Lotta kommer! Lotta är på väg. Lotta är på väg. Hej, vad är det här då? Goddag! Hej, hej! Hej, vad heter du då? Vad sa du? Vad heter du då? Jag heter Scrooge. Först är jag jättestygg. Sen blir jag jättesnäll. Jaha, och jag är alltid snäll. Jättesnäll. Ja, nästan. Ursäkta. Du är jädra snygg. Ja, du är jättefin. Jag är jättefin. Ja, vad har du på dig då? Ja, men det är hälften av Mrs. Dilbers kläder. Jaha, vad är andra hälften då? Där. Ja, där! Ja, nu ser jag den. Åglan här. Audition för Marley. Skrull, din lilla rackare. Varför är du så ond för? Bli lite god istället. Ser du inte kedjorna som jag släpar på? Det är kedjorna av det liv som jag levde då. Wow. Jag måste prata med Håkan.